lite kort podd. Det har varit en rätt hektisk vecka. Tänkte prata lite om det där med att falla. Att få fötterna undansparkade, att resa sig igen. Grejen är att som allt i livet, varje gång man är med något, första gången drevet sätter igång. Alltså det är fruktansvärt. Och man liksom man vaknar på morgonen och vill knappt leva. Men nu när man har varit med några gånger, man har varit ute en regnig dag förut, så fattar man att det där liksom så här, hur jobbigt än livet är, för nu har det varit rätt tufft. Inte som förra drevet, för det var ju sanning, det här var ju lögn. Och kort om det, alltså de här jävla pajasarna på Expressen. Nu har de ju tagit bort det här, våldtäkt på Paolo Bertos krog, och man har rättat. Men det är fortfarande kopplingar till krogen där Paolo Roberto jobbar. Så att, bara så att ni vet det, att var ni än jobbar, om ni jobbar på Telia, om någon jävel gör ett brott på Telia, då kommer ni förstå för det. I alla fall enligt Expressans moraliska måttstock, vilket jävla fucking haveri måste jag säga. Men nog om det, det är inte det jag ska prata om. Det här, när du liksom blir nersparkad, när du liksom på riktigt misslyckas. Och det där ska man alltid komma ihåg, vår största triumf. Det är inte att aldrig misslyckas. Vår största triumf är att resa oss varenda fucking jävla gång. För varje gång du reser, varje gång du har gjort ett misslyckande, varje gång du slår i en vägg, varje gång du reser, så blir du lite starkare. För vilja och mental styrka, det är precis som en muskel. Använder du den aldrig, så blir du svag mentalt. Jag såg läste en rätt intressant undersökning om det där, att när det gäller vilja och motivation och allt sånt där, att den blir starkare. Det finns en del som jag nu har glömt bort, som man har börjat forska på. Det finns en liten del här i prefrontal cortex som jag nu har glömt bort namnet. Jag skriver det i texten under här. Jag läste en engelsk studie, så det blir på engelska. Det är två delar som sitter här, prefrontal cortex. Och den är tydligen kopplad till vilja, till att liksom motstå. Och den här växer. Man ser till exempel på folk som blir gamla att den här delen är rätt stor. Och den kan växa. Det viktiga är, den växer när du gör saker. Som till exempel, jag älskar ju att träna. Och det är jobbigt att träna. Den växer ingenting när jag gör burpees till jag kräks. Däremot så växer när du gör saker som du verkligen inte vill göra. Så att det är ett tips med det här med som jag har sagt allting. Nu fick jag en studie som bekräftade det. Att vilja är precis som en muskel. Ju mer du använder den, desto starkare blir den. Och många använder den aldrig. En del orkar inte ens ta en kall dusch. Sådär, gud, livet är så jävla jobbigt. Då har ni inte levt mycket om ni tycker att det är jobbigt. Men varje gång man reser sig, varje gång blir du lite starkare. Hur gör man då när livet är sådär totalt sjukt jävla jobbigt? Den här drevet var ju bara ett försök till det. Det var uppsatt stort ändå. Jag menar, Expressen skrev först AKGP på till 4 år på webben. Och sen så läser Tilde de Paula upp det på efter 5. Så det blir halvstort ändå. Rätt jobbigt för mina företag. Hon tar en del stryk. Ni får gärna gå in och handla på Robertos.shop. Eller boka bord här på L'Italia di Paolo. Och det är rent sådär. Att man känner att nu äntligen börjar liksom man få upp huvudet över ytan. Jag hade 4 restauranger, 1 hotell, ett pastaföretag, fast var enda butik i hela Sverige. Puff, det var borta liksom på en vecka allting. Så då är jag rätt hårt nedslagen. Men det viktiga när du sitter där, när du ligger där liksom i rännstenar, det är att blicka mot stjärnorna. Min moster sa alltid, per aspera ad astra, genom svårigheterna mot stjärnorna. Den där har jag ofta med mig på något sätt. Det ger mig lite motivation när jag tänker på min moster Betty. Jag har ju skotskt påbrå att Betty kommer därifrån. Så att varje gång man reser så blir man lite starkare. Och vad man märker,
det är att man får också en rutin på det här. Att så här, så det, det är viktigt när livet är så här superskit. Man orkar knappt leva. Du vet, det är en kamp att liksom gå utanför dörren. Så det viktiga med rutiner. Alltså att bara börja bygga rutiner. Att liksom så här, se till att man sköter sin träning. Jätteviktigt. Träning motverkar kortisol, stresshormon. Det tar också längre tid när man blir stressad. Man rensar hjärnan. Så att när min värsta kris var, nu är det ingen jävla kris för det här. jävla kalkryggarna på Expressen. Lyckas inte skapa någon kris den här gången, även fast de försökte jävligt hårt, kan jag säga. De fick ordentligt smäll på fingrarna. Men det att upp, träna. Sist så sprang jag jättemycket och folk bara så här, du håller på att försvinna och du vet, du håller på liksom, du äter ingenting så där. Nej, jag gick ner rätt mycket vikt, för jag sprang väldigt, väldigt mycket. Jag förlorade lite muskler, de är tillbaka, men jag höll huvudet klart sunt. Och orkar man inte springa, ta en promenad. Allt, det finns ingenting som inte blir lite bättre efter ett löppass. Och efter en lång promenad på riktigt. Det finns en anledning till att folk gick pilgrimsvandringar back in the day som fortfarande gör. Det händer något med hjärnan. Det är den här upprepade liksom monotona rörelsen som gör att hjärnan liksom fokuserar på något annat. Ät rätt, precis som man ska ha en fight. Ät rätt. Börja inte bygga negativa spiraler. Ofta tröstäter folk när de är olyckliga. Va? Åh, jag är värd där och jag är så olycklig. Så här. Använd aldrig mat som belöning eller bestraffning. Utan mat är för att nära kroppen, göra kroppen stark. Så ät som en elitidrottsman. Se till att skapa den här frustrationen och energin. Istället för att lägga den ner och suga på tummen i fosterställning och ropa på mamma. Så använd den här frustrationen som en kraft för att träna, att jobba, att ge en revansch liksom. Så att det är också möjlighet ibland att när man, som förra gången när jag fick bli av med allt, det är också möjlighet. På riktigt, hur jävla sinnessjukt den låter, så är det möjlighet att börja om. Det är möjlighet att liksom ta bort saker i livet som inte funkade. För ibland är det så här, för att liksom läka ett sår på riktigt, så måste man ner i såret och liksom dra ut det som på riktigt skadar en. Jag ska försöka hålla den här kort. Jag ska jobba här. Vi har träning imorgon. Så gå in, shoppa på shoppen, robertos.shop, boka bord på L'Italia di Paolo. Och det här är också en grej, vi har ju varit utsatt för en hackerattack, de har ju stulit på gamla, alltså det, vad de säger, Misery Loves Company. Så vi har en ny webbadress och allt det där, jag ska berätta allt sjukt som har hänt med det där. Alltså du vet, det är sällan, det är alltid sådär med livet, ibland är olyckorna många tillsammans. Men I'm still standing, bring it on, cancel culture, det finns inte längre. Fuck you, Expressen. Shoppen har sålt jättebra. Restaurangen tog lite stryk i någon vecka där. Så att ni får gärna komma förbi och käka. Men skapa rutiner. Se till att äta bra. Träna mycket. Och jätteviktigt att ha så här mål med livet. Så här. Och i början när livet är så här sjukt jävla jobbigt. Så ska de vara enkla. Alltså, ribban ska vara så jävla låg att den inte ens går att krypa under. Så när livet är jobbigt, gör enkla mål. Och så uppfyller du ett mål. Okej, shit, nu lyckades jag med det här. Vad det nu blir, gå upp på morgonen i ordentlig tid. Gå lägg dig tid. Första mål. Jätteviktigt med sömn när livet är jobbigt. Sköt dina sömnrutiner. Sover du bättre, allt blir mycket bättre efter en god natt sömn. Så börja med den första enkla rutinen. När du klarar den, du blir lite starkare. Sätt ett nytt mål. Jobba mot det. Pa, pa, pa. Och framför allt, gnäll inte. Gnäll aldrig. Att gnälla, det är som att sitta i en gungstol. Du har något att göra, men du kommer ingen vart.
Så det blev kort den här gången. In och shoppa på shoppen tusende gången. Kom gärna förbi och käka här på restaurangen. Håll ögonen öppen också. Vi ska börja göra långbord, La Familia Di Paolo, här på restaurangen. Att vi någon kväll i veckan, att vi har en tid. Och så kom hit och sen så käkar vi ihop, pratar om livet och allt sånt där. Nog om detta. Nu ska jag rulla arancini till vår brunch imorgon.